Ja, då var vi tillbaka där vi var i förra avsnittet, mitt uppe på Rosbergsåsen. Idag ska vi titta då lite på området på andra sidan åsen, kan man säga, på min anläggning. Och det ligger ju här nere då. Men vi ska gå över och ställa oss på andra sidan vägen så vi ser bättre. Ja, här nere i bakgrunden flyter alltså Årängsån. Och den flyter från Rossen vid Horndal ner till Dalälven. Det är drygt 11 km fågelvägen. Och man kan säga att det är pulsådern i gamla bysocken. Kraften utnyttjades hela sträckan ut efter här då till kvarnar och sågverk och sådana saker. Och i Folkareboken, en utmärkt utgåva, kan man se att just här nere var det blästplats, alltså primitiv framställning av järn redan under järnåldern. Och det finns skriftliga belägg för att det fanns en hytta här redan på 1500-talet. I modern tid, relativt modern tid, så har det här nere det har funnits träullsfabrik, mekanisk verkstad som tillverkade vagnar bland annat. Det har funnits sågverk och kvarn. Och även ett tegelverk på andra sidan vägen där. Och här ser vi arbetsstyrkan vid tegelverket. Men tegelverket är borta nu. Den här arbetsstyrkan, det var den som var det för 110 år sedan. På anläggningen har jag fått utelämna många av husen här nere. Jag har inriktat på kvarnområdet med 5 hus. Och då räknar jag även dit det huset som vi brukar kalla Borgs. Där min farsa föddes 1914. Innan familjen då flyttade upp på åsen i det hus som vi såg på förra avsnittet. Kvarn och såg här nere, det förknippas ju med familjen Nyström från ungefär 1915 och drygt 100 år framåt. Och här ser vi en bild på 2 generationer av mjölnare. Men det var inte bara kvarn och såg här nere, man var tidigt ute med modern teknologi. Det fanns faktiskt ett kraftverk här nere. Man installerade en likströmsgenerator här 1916 som försåg både Rosberg och Morshyttan med elström långt fram i tiden. Vägen här nere är min skolväg till småskolan. Och det var ju spännande då man gick över bron här och vid kvarnen och brusande vattenfallet där. Och då kunde man se någon bonde komma då med häst och kärra och hissa upp sädessäckar för malning då i holken på baksidan av kvarnen där. Men vi tar och förflyttar oss ner till bron över Årängsån. Ja, här står jag nu vid den porlande Årängsån. Och bron ser vi här borta då, i form av en trumma. Och i bakgrunden ser vi kvarnen. Och jag minns faktiskt när man la i den här trumman, det kan ha varit 1964-65. Men däremot så minns jag inte vilken typ av bro det var här innan. Men troligtvis, får man väl säga, var det samma typ av bro som den över Tefton som vi såg i tidigare avsnitt. På min anläggning blir bron här vid kvarnen således en stenvalvsbro. Uppströms på andra sidan bron fanns det ett vattenfall vid kvarnen då. På den ser man på den här bilden som jag tog 1968. Och ovanför vattenfallet fanns det en damm som jag fotograferade vid samma tillfälle. Enligt Kicke Sjögren, mjölnadotter här, så brast dammen med ålderns rätt så att säga någon gång runt 1980, alltså för 40 år sedan ungefär. Så här har vi då en bild från bilden från 1968 jämfört med hur det ser ut idag. Sen 1959 så har det försvunnit en del hus i kvarnområdet här. Och av de 5 som finns på min anläggning så är det 2 som har försvunnit. Det är mjölnars lagård och det är sågen. Ja, över bron här gick alltså min skolväg då när jag gick till småskolan. Och nu kanske ni tror att nästa avsnitt ska handla om småskolan. Men då tror ni fel. Vi ska prata om lite annat först.